Damme-damme-kom. Damme-kom. Från Körning, när du är klar med reparation och ammunition så observera 3000 markeringen framför Slensvats och ha ett litet öga på floden. Kom. 3000 markeringen och floden taget. Passet. Töm till Gambit. Flyger ni över oss och släpper massa rök nu? Vad gör ni? Ja. I mitten av vägen och sen södra sidan. Från Gambit 1-2. Släpper rök, frågas. Kom. Ja, minst en av era kärre ryker nog förjävligt när ni flaggar över Berta. Taget från här långt ut. Ja, lyften nu drar rakt väst tillbaks till Berta och därefter. Ja, då tar vi den på. Körning från Dame i luften med slutkom. Skulle du vara på punkt 3000 va? Hålla ögon på punkt 3000. Det känns som det. Tack, passet. Säg till när vi kommer i höjd typ med Berta så kan vi vika syd. Gambit 1-1 fråga, ska vi bomba fler mål vid Sais? Gambit 1-1 observerar T-55 kör västerut från Brygge Cesar mot Brygge Berta. Där har vi Berta. Ja. Jag tar eldställningar på andra sidan. Körning från Dame. Dame på plats. Ta upp spaning mot punkt 3000 nu kom. Här har vi en bra skyddsvall framför oss. Se om vi kan... Hur långt vi måste se. Borde se, alltså... Jag ser framför kröken på... Det är ju den kröken som är... Punkt 3000, typ. Gambit 1-1, här kom. Och det gör vi. Klusken kom. Ut över fältet där också. Gambit 1-1, här kom. Från Hällholm, från Gambit 1-2, vi är till hjälp för att få upp kastet. Jag ser någon inf, eller vad är det som står på vägen? Gambit 1-1, uppfattar. Ja, inf som rör sig in. Är det eget eller fi? Det är bedömt fi. Körning från Dame. Vi har fi som rör sig in i byn också, mer vänster. Det är kanske eget då. Det var eget byn där. De borde sammanstöta snart. Körning från Dame. Körning, jag kom. Från Dame, vi har fientligt infanteri som rör sig passerar punkt 3000 nu. Rapporterar fientligt infanteri, bedömt gruppstorlek. Det är uppfattat. Vi har visuellt från vår forward outpost. Eller kommer öppna. Så vi rapporterar till gruppen och fick en mortar istället. Ja. Damme, gamme, kom. De slog ut fortsatt hela gruppen här. Ja, jag kollar lite höger så jag har en alternativ stridsställning där. Damme, kom, körning, kom. Damme, kom.
upprepa storleken på infanteristan. Vi hade ögon på två grupper. En grupp nedkämpad av GRK. Den andra tog KSPL. Det är uppfattat. Okej, då kanske vi... Då såg vi kanske lite kort där. För då såg vi precis vägen... Innan. Ja. Vi måste upp lite högre. Kolla bakom skogspartiet. Eller vi har ju en gata där. Jag kör en snabb pop-up här. Ja, fordon. Jag skjuter. Från Damme, vi har nu stridsfordon på väg in. Bedömt stridsvagn T-55. Jo, jag träffade han. Va? Ja, fuck it. Ner. Det såg ut att träffa i bakkant. Ja, vi tar den första stridsställningen. Jag uppfattar grättet. Give them hell. Flash 1, T-55. Ja, nu verkar de bekämpa den. Ja. Är den bekämpad dem eller är den fortfarande vid liv? Han står i alla låga, han är bekämpad. Vi tackar och bygger härifrån. Ska vi flytta fram oss och kolla till där, där vi var nyss. Upp här. Jävlar vad vårt flyg brinner. Gambit 1-1 kan inte observera några mer vagnar runt Bryckeberta i nuläget. Nej, det finns ingenting. Från kan det uppfattas. Lägg oss cirkulera och in där. Vad står den oss? Ja, där ja. Med pressuten. Ska åka ner och säga hej. Gör det, gör det. Bra, det kan du. Om vi hoppar ovanför dem och skriker. Alcandaro! Gambit 1-1 här. Vi har ganska gott om JDEMs och Mavericks och CT om vi ska bekämpa infanteri i någon av områdena. Det känns som det kan komma någon förflyttning norr om igen. För det verkar jävligt långt här nu. Något slags infanteri eller fjolån säger det. Ja, vi ser att det sker någon form av eldväxling nere i Bryckeberta. Infanteri ankommande norrifrån mot Vajisar egen position inne i stan. Ja, ska vi åka upp och kolla där? Kan göra det. K
inkörning från Dame. Vi ser ingenting nu i förlängning mellan Silsvarts och gamla Cäsar. Vi flyttar upp och kollar över norra flanken, se om vi kan få ögon på något fyr. Här kommer ett fordon. Eller vad? Vi sveper den här vägen rakt norr och ser om vi... Där är jävla highway ner till. Därmed kom. Från vad jag har hört från infanteriet så ska det gälla att de kommer från skogen från norra sidan. Så ta ett öga in i skogen där. Jajamän, vi sveper av vägarna här norr och ser om vi ser några större fientliga grupperingar. Därefter kollar vi av skogen. Gambit, jag sveper upp så vi är till 370 grupper som är annalkande mot mål där jag brukar berätta. Ja, då är ingenting fram till stora stan där. Nej, det här känns lugnt då. 1, 5, 4, vänta. 6, 2, 2, tangent 3. Eld, kom. GKL i 1, 5, 4, 6, 2, tangent 3. Uppfattat. Samma. Korrekt uppfattat. Det här är öppna fältet norr om det där vi tänkte kolla va. Har ni båda bomber, har ni guns också? Vi har JDAMs för laserdesignering, vi har Mavericks och vi har kanoner. Och lättare AA-möjlighet. Ja, 1-1 här, jag tror att min pilot just ser till det igen. Det går bra för Sango. Ja, 1-1 här. Piloten vaknar igen. Ser inget... ingen värme till en tur eller vad? Nej. Shotgun, vi skjuter en special 36. 1-1 till körning. Det är den lilla vägen som går till Turms grupperingsplats. Ja, om vi vänder rakt syd nu så borde vi... Eller vi kollar den här vägens förlängning, ser jag. Yes, vi skulle vilja ha en gunrun på den nordra sidan av stan. Ja, det är 1-1 här. Jag tror inte min pilot är kapabel att göra en gunrun just nu. Men möjligtvis skulle vi kunna släppa en JDAM ut i skogen. Bestämt alldeles för farligt med infanteriet, eget infanteri, alldeles för nära. Ja, det är nog korrekt uppfattat. Vi ser värmesignaturer precis i skogslinjen här. Det är väldigt nära. Ja, var ungefär? Eller ja, vi har brytt av lite. Vi är i luften. 1-2, har ni möjlighet att göra en gunrun så där fram? Messerdorfa. Svar ja. König från Dame, vi har fientlig infanteri i Meissendorf. Hur styrka på den? Man då i Turm alternativ grupperingsplats för att komma. Svar ja. Jag trodde vi hade en fientlig helikopter framför oss, men det var en fluga som landade på skärmen. Ja, det är fel video. Ja. Kan vi sätta ett här, kom? Jag spetsna så lite mörkare dräkter än normala. Ja, inte den blekaste. Det är så nära att det kommer mörkare.
form. Damme, kan jag ta en extra koll så att det inte är vänligare i missan dag, utan det är faktiskt är fientligt fri? Sorry, jag vill ta en till dit. Se, vart har vi den rakt öst ungefär? Det ser inte ut av något tungt, så vi kan alltså... Ett två, tillbaka till gunrunnen. Från väst till öst. Bada norra sidan i skogen. Bada, gå förbi skogskanten. Repetera mål. Ja, det kan vara. Nord om Delsvall i skogslinjen. Rör ju inte på sig, de bara står upp där. Ja, vi tittar förbi. Vart är byn stod de? På vänster sida. Stans. Står framför oss här nu. På fältet finns nedanför oss. Ja, placerat i V-formation. De har AK, va? Jag såg ju... Vänder lite snabbt så. Åh, vi har vann! Ja, jag bryter. Serpentin. Är det på den här? Åh, oh, där! Helvete! Ja, det är det här. Oj, nu tar vi kontroll. Ja, har du koll på vilken väg det där var? Ja, så vi flög. Ja. Lycka till, 1-1. I vägen som går... 1-1 och 1-2. En SO gjorde nyss en spray från på ert för detta mål. Försök leta upp han. Han rör sig nord hela slutet. Ja, kläm ut en marker. Det var typ tre strids, eller ja, en pansarpluton i alla fall. Vänta, det borde vara sydöst om oss nu, två vägar bort va? Jag tror, det var den här vi flög över alldeles nyss. Eller ja, exakt precis den här, det är den. Ja. Ja. 1-2, hjälp ni 1-1. Kasta ut en marker. Vi är just nu över egen bas. Luftvärnet kommer bekämpa om det är någon som är efter oss. Ni kan fortsätta med gunrun istället. Det är uppfattat. 1-2, fortsätt med gunrun. Så vår toloplats är lite kompromiss istället. Ja. König från Dame. König här kom. Marker markerat kartan, Fi stridsvagn 1743, nordöst om Meisendorf. Vi har siktat, bedömt en fientlig pansarpluton. De sköt mot oss och vi fick inte mer ögon. Men de rör sig sydväst ner mot Meisendorf. Från Köning, SC25 kör just nu direkt över oss. SC25, eller? Se vart de kan där komma fram då. Om vi lägger oss och försöker få ögon in mot Meisendorf, då kanske vi kan lägga... Någon... Ja. Kanske lite nära. Jag tror om vi bara lägger oss på fältet, typ punkt 69 på fältet. Ja, det var någonstans där jag tänkte. In mot hur vi tränger. Vända syd nu. Från 1-2, vi engagerar SU-25. Rakt öst härifrån. Amskador har fått. Oh, jävla config. Det är livshållet när man flyger. Från 1-2, alltså NS 25 meter, kämpa.
Kvarkörning, vi har visst det. Prata. Det ta det ni. Jag springer till fordon, hämta mer. Det är G3. Rökgranater. Vad håller du hellre på med? Jag har här. Och ett KSB-mag. Jag vill... Nej, känns inte som det. Man har tappat skog. Nej, håll här. Jag vill inte att vi tappar. Jag har koll. Tag mina rökgranater. Oh, fuck. Nej, helvete. Ja, damer går ner. Vi har offentlig luftvärnsfordon på vår position.